konsten, så att säga. Mm. Mm. Magnus, vi ska tala om din bok då. Varför tror du att en bok om 1800-talets svält är viktig idag? Ja, alltså när jag började skriva så tänkte jag att det här kommer inte intressera någon mer än ett litet fåtal människor. Liksom. En berättelse om svältande svenskar på 1860-talet. Men när jag arbetade med den så insåg jag väl att det handlar ju fortfarande om frågor som fortfarande är aktuella för oss idag. Frågan är hur man ska hantera fattigdom, flyktingar och också hur vi ska liksom hantera klimatet. Att klimatfrågan är aktuell nu, mer än någonsin. Och min bok påminner på något sätt om vad som står på spel om inte samhället kan göra någonting åt de här svårigheterna. Mm. Det tror jag som gör att den känns aktuell fortfarande. Mm. Och boken kom ju ut ungefär samtidigt som skogsbränderna i Sverige. Ja, timing kan man säga på ett sätt. Ja, men verkligen. Ja. Verkligen. Det var liksom någon som sa att det var en bra reklamkampanj för min bok. Ja. Och det har det ju varit på sätt och vis. För de här frågorna som kändes lite diffusa och abstrakta blev oerhört konkreta. Mm. När människor inte svalt i Sverige i somras, men bönderna som var förtvivlade över torkan. Speglar liksom det jag berättar om från 1860-talet. Mm. På den tiden så dog ju folk av svält. Nu dör vi inte av det, av svält. Utan, då fick ju vi också en slags bistånd från andra länder. Precis. Det tycker jag var en sån fascinerande insikt. Att nu är vi ett land som hjälper andra, men på den tiden så skickades hjälp till Sverige från Argentina, från Kalifornien och från Italien, Ryssland. Så skickade man hjälp till de här stackars svältande svenskarna som inte kan ta hand om sig själva. En historia som är viktig att inte glömma. Ja, verkligen. Varit där. Ja, verkligen. Men vad var drivkrafterna för dig att skriva boken? Nej, men det är lite grann som Linnea säger. Man skriver bara för att man vill skriva och liksom man letar efter ämnen. Och när jag började titta på den tiden så kände jag att det här är ju så fascinerande. Det här vill jag berätta mer om. Särskilt när jag hittar de här olika personödena som utgör liksom... Boken är ju, det kan låta ganska tungt, men det är det på sätt och vis. Men samtidigt så blir det en ganska levande läsning, tror jag. För att jag har hittat många spännande människöden från den här tiden. Och när jag hittade dem så kände jag att det här måste man ju berätta om. Det här är ju så fascinerande att det här finns bevarat. Och det är också, för du säger också